hejsan, nu är det jul i vårt krut. Nu är det jul i vårt krut. Nu är vi fria, skolan det slut och läxor vi slippa undan. Snön ligger vid, himlen är blå, kälkarna fram och skidorna på. Isen är blank, skridskorna på, snögubben står och tittar. Julafton har vi om några dagar, julafton om några dagar. Mamma i köket stökar så rart och lagar så många gånger. Stora och små bära paket, alla har varsin lilla hemlighet. Hissa ju byt, nu blev du bet på julafton får du veta. Julgranen står så pyntad och fin, granen så pyntad och fin. Kyrkklockor ringer julhelgen in och frid över alla sinnen. Tag då din ring, stora och små, tralla och sjung och dringdansen gå. Nu är det jul, nu är det jul och julen varar in till påsk.